Nej men tjena du där med video och Ossian har blivit till Snyggis-sian. Det är vad vi kallar Ossian nu. Snyggis-sian. Han är väldigt sexy nu. Måste kolla glasögon. Ja, det kan du ta och göra. Köp ett par najsiga glasögon då. Vart tar man glasögon då? Headwear. Ja, där, de där. Getaway, ta Getaway. Det är bara vanliga solglasögon. Eller ska han ha samma som jag har? De är bara så jävla fula. 5-11 multicamo. Getaway är typ de bästa solglasögonen alltså. Ska jag köpa någon outfit? Jag köper fan. Det kostar så jävla mycket dock. Fuck it. Du köper en T-Rex. Titta vad sexy jag är. Vänta, jag vet inte. Jag kan inte det går inte att kolla i orbit kamera va? Det där är den, ja. Nej. Det är lite sad att man inte kan kolla så här omkring. Där, Svema köta kommer. Va? Ja, filmar. Ska vi åka eller? Hoppa på! Okej, kom nu. Vad skjut inte han vapenköparen i, vad heter det? Eden Skate. För han är fan king, alltså han är bästa brodern alltså. Det är bra grejer. Han är minus. Han bästa langaren. Jag slutar dock med det då. Åh nej. Receive the death wish. Yeah. Nej, retrieve. Göm det oss igen. Jaha. Åh nej! Nej, de får inte fly med den här. Det var ju kanske därför vi inte skulle gjort det. Nej, kom tillbaka! Okej, Asia, du fixar körandet så fixar jag skjutandet, okej? Bara du kör i kapp nu. Åh fan, Asia! Du körde på dumme ställa, eller? Igen, Asia! Vi måste köra i kapp! Bra. Ja då, vi tog honom. Jag skjuter. Skjuter du? Okej, då tar jag och kör. Kör vi! Nej! Det var snabbt. Och så kan du bara lite snabbt sätta en marker till dit vi ska. Så att jag vet exakt vad jag ska göra. Eller fan, fuck det, jag märker vart vi ska. Jag behöver ingen jävla väg. Okej. Ja. Tack, Ossian. Du sa att jag inte behövde någon vägbeskrivning, men... Ej,
Ja, vi ska picka upp honom. Ja, vad vill du nu då, människa? Ska du komma in eller? Bra, tack. Ja, nu ska vi köra honom till The Construction Yard. Vart fan är den någonstans då? Där åt den. Men ditt äckel! Skjut dem oss igen! Skjut dem! Eller inte. Han var snäll. Nej! Vad fan, jag sitter ju fast i en jävla jord. Nej, det var en gris. Nej! Inte Peppa Pig! Och så, vi är fan kända djurslaktare. Först Björne, sen Bamse och sen Peppa Pig. Eller Peppa Pig var ju redan död i och för sig, men... Nu ska vi ha sönder massa skit här. Aha, vi ska köra. No. Nu ska vi döda alla. That's a lot of damage. Jarro, vi gjorde oss igen. Vilket är det där för sig? Aj. Åh nej. Vad fan gjorde du oss igen? Vad fan har hänt? Och se vad fan satt du på för någonting? Jag gick in på den, ska se vad det var. Åh nej. Nu kommer den där jäveln igen oss igen. Vem kommer? Vi har blivit markerad igen! Fan också! Här, ta bilen. Vi tar bilen! Ska vi köra eller ska vi... Vi kör. Vi är markerade, men vem fan bryr sig? Vi kommer fan överleva. Vi ska göra det här. Vad fan var det där för jävla örn som poppar upp? Det var en jumpscare för mig. Tjena kompisar! Vill ni dö? Jävla harkrank, bort härifrån! Vad fan? Den är på mitt jävla täcke för fan! Vet du vad vi gör? Så där gör vi. Nu kommer den dö. Förlåt oss igen att jag är lite så här galen, men det är en jävla harkrank i mitt täcke just nu. Nice. Åh, oss igen, vad fan. Deputy. Hey, en ramp! Nej! Och jävla, ja, det var en jetski ramp. Fan också. Det gick ju inte så bra. Jag håller på att däcka. Jag med däcka i vattnet.
Men vad gör de så att vi däckar? Vad sa du? Varför blir vi däckade hela jävla tiden? Ja, då, han vill väl döda oss personligen eller någonting, antar jag. Eller han vill väl rista in våra synder eller någonting. Vadå? De har någon jävla gasgift eller någonting, antar jag. Ska bara dra ner min persi igen här. Nej, put up a good fight. Wake up, sinner. Be easier to just put någonting. Och sen vi ska erkänna nu att vi gör massa synder. Det kommer inte jag heller. Vad händer om man inte gör? Jag vet inte. Nej! Någon sitter i en stol där hos igen. Den där tjejen. Åh, herregud. Nej, din äckliga psykopat. Nej, han visslar på We'll Meet Again, eller vad låten heter. Det... Eller? Gör han det? Det låter som det. Off, yes! Yes, very good. Han ragear. When you play Minecraft at 3 a.m. Something broke. Three. Inside. I wasn't scared. I was clear. Varför gör inte NNA Productions en video Don't call the father at 3 a.m. Oh my god, he answered and called me a sinner. Jag borde egentligen inte komma på några idéer för honom, men... Han kommer att tatuera någonting dumt. Han ristar i någonting dumt, eller vad fan han gör. Ja, Mohammed kommer bara, au! Han gjorde inte ens någonting, eller? Ja, man kan titta omkring. Det visste inte så. Jag tänker inte säga yes. This is lesson number one. Vem vill gå fri? Frågan, va? Sådär, nu. Det hann inte se allt det där. Och sen, vad var det som hände? Han förde bort henne. Eller? Var det allt som hände? Ja, okej. Okay. Så det var inte så mycket ni missade. Det var bara att jag inte hade någon mer utrymme. Och att videon stängdes av. Så... Ja. Jag kan inte komma ut. Inte jag heller.
Vi skjuter oss fram, eller du och jag, alltså vi är en person, fast samtidigt är vi samma person och samtidigt, ja. Jag fattar inte direkt här, men... Ja, ni får någon trappa här. Hello fuckers. Samma här. Wee! Ni är för trappen. Hej! Vi lyckades, alltså, är vi två olika personer eller är vi samma person? Det är frågan. Var är du? Ja, där var du nu. Nu är vi på att få liksom find Deputy Hudson. Aj. Nu ska vi hitta Deputy Hudson. Du. Det är dummisar där. Du, vi gör take-outs på dem. Gör någon take-out. Bra. Ta. Vapen. Ja, han hade ett baseballträ eller? Vart är det där? Jag ser inte. Där. Sådär. Boom. Oj, där är han här. Ta nu. Bra. Jag tar den här. Den här också, Ossian. Den här. Big Shack! Bra, Ossian. Okej. Nej, håll käften! Ingen bryr sig om det. Nej. Ja, vi kan öppna här. Skruva på saken. Fan, vad stark jag var. Jag har en throwing knife. Tjena! Jag kastar en kniv i huvudet på honom. Aj. Jävlar vad vi bara tar ut folk. Åh nej, han har vapen! Åh fy fan. Jag är nere. Är du nere? Åh jävlar, där dog jag också. Jag ser min jävla dinosauriemask nu. Ta den där spadan nu. Jag har mitt baseballrack. Jag tar en pipe också. Jo, nu har jag jag har 6 skott i min pistol. Nej, det hade jag inte tydligen. Men vad fan? Ja, nu drar vi. Några skott. Ja, logiskt. Ja, här. Nu la jag bakom henne. Ja, vi gjorde det. Hej, hej! I know your sin, aha. Kul. Wrath! Nej, vad ska han göra nu? Nej! Nej! Nej. Smoke. Han sätter på gasish. Gasish. Vi måste fly. Då fy fan, vi håller på att dö för fan. Ja, jag blev knockad. Kom igen oss igen! Kom igen, jag ligger här! Jag dör! Ossian, fly, skit i mig! Jaha, okej, det funkar också. Vi måste fly! Det fanns en IOR där. Ja men fan, skit i den där jävla IOR-en, jag drar. Ja, nice, nu är jag basically fucked där alltså. Nej, det är inte. Jag överlevde. Ja, vi ska bara fly från arean alltså. Okej. Spräng oss igen! Så jag bara spring.
jättebra. Jag har ju inga jävla skott i den där skiten. Men jag har 3 throwing knives, men... Ja... Fast... Jag är faktiskt... ateist. Det blir säkert den stora twisten. Det kommer säkert bli den stora twisten också. Bara... Att han var ateist hela tiden. The father bara, nej men jag var ateist. Och så var slutet, så var det slut. Men vad fan, vi blir drogade här eller? Va? Jaha, okej. Okay. The confession completed. Ja, hur fan ska vi få tillbaka våra grejer då? Cap. Bara försvann våra grejer, eller? Okej. Okej, vi måste göra The Relevator Story Missionet nu och sen. Ska vi göra det eller? Ja. Vad fan, varför förlorar vi alla våra grejer? Åh, oh, herregud. Det är lugnt. Ja, vi ska regroupa med Resistance sen. Får vi tillbaka våra grejer då kanske? Jag är fortfarande lika sexig var med mina kläder. Ja. Nej, jag ser. Vet du, det finns bara en sak som kan hjälpa oss nu. Vadå? Tjockisläffe. Så jävla sant. Jag tar den inga lite. Tjockisläffe, the man! Jag antar att vi får köra över de här personerna som är i våran väg. Nu ska vi ha sönder någon relevator här. Revelator, ja. Ska vi ha sönder det här skiten? Vänta, vad fan, hoppade du av någonstans och sen? Ja, jag kom. Fan, det var en jävla attackhelikopter. Ja, jag blev knockad där och sen. Nej, jag ger upp. Och så kommer jag sen. Standard i din lilla helikopter, du. Nice. Där, nu späcker jag det här. Varför kör du bara uppåt för? Är du med här? Nej, jag späckar dig. Nej, jag vet inte. Hej då, Sian. Wee. Ja! Hej, nu jag skydiver efter er nu, Sian. Nice. Parachute. Ja, men vad fan har de tagit? Alltså, har den där äcklet tagit alla våra saker? Nice. Vad så? Ja. Fast den här videon börjar bli ganska lång. Eller hur då, Sian? Så vi tar och avslutar del 4 av den här serien. Och vi har spelat hela dagen just nu. Liksom, vi började idag. Och vi har spelat in 4 avsnitt. Så det blir ganska mycket för mig att redigera, men... Ja. Det var... det för här avsnittet.